Att åka skidor på sommaren är ju väldigt smart, både för att behålla skidvanan som du har byggt upp under hela vintern. Slippa de här stapplande stegen första gångerna i november när snön kommer. Men sen även för de som inte vill åka rullskidor så är det ju ett ypperligt tillfälle att gå in i tunneln och åka skidor istället. Det är ju skönare att ramla in i tunneln om jag säger så. Det är ju, asfalt är hårt. Mid Sweden 365 är ju en fantastiskt fin anläggning. Jättebra tunnel. Fint med snö, bra längd på spåren. Du kan till och med skjuta in det, vilket är helt toppen för jag som brinner lite för skidskytte också. Sen är det bra det här att veta, men det är alltid samma väder. Du behöver inte fundera, du kan valla skidorna, åka hit. Och så vet du att nästa gång du åker hit så behöver du inte valla om, för det är samma förutsättningar. Du kan ta på dig samma kläder du hade sist, det är samma. Du behöver inte påverkas av vädret.